Here we are. Let's have a look at Kalmar Market. Kolla där. Jag vet inte. Thank you.
Es que para cola. Den där också, den där byggnaden där med alla. Den där också. Ja, det är värdigt. Vietnamisk kök. Tandläkarna. Konceptualiserar. Svensk ekologisk fotvård. Yeah. Du har ingen ekologisk fotvård. Nej. Jag dödar. Titta på den du. Det är fina kalsonger. Jag tycker att den var så bra.
fucking dumb. Maybe we should plump for it. Vem cá, me bara. Den gick upp här, ja. Den som vi har sett som promenerade. Thank you.
que carne. Vad snällt spöke då. Jag ska bara kolla. Det gör man inte där. Kom igen, nu ska jag spöka. Vad är det för färg? Det är Jag vet inte, jag bara läste en rubrik och alla ser jätte, jätte dåligt. De tycker inte om det, eller? Nej.